Jag gjorde en billig frukost men glömde den i mikron när jag åkte. Så det har jag otur när jag kom hem så ligger det bara en billig i mikron. Det var planen att det skulle vara min frukost. Då har någon käkat det så jag inte behöver städa mikron. För att den kommer om den har legat där i ungefär 9 timmar tror jag att den sitter fast. Men så har någon koll på vad som händer på ryggen? Nej, för att den var varm. Har du inte kvar den i paketet eller? Nej, jag brukar inte. Då blir ena halvan iskall och andra halvan sjukhet. Det är en 5-5. Jag brukar sätta... Du sätter bara inne på en amfett på typ 4 minuter. Och så blir den bra. Jag var stressad i morse. Nej, inte jag. Det är problemet. Man tänker inte äta om man aldrig är hungrig. Andreas, kom in, vill du köra in i ditt? Ja. Jag kommer ändå gå in i alla andra. Vad kul att du tycker han är kul. Jag har kört han jättelänge. Han är skitkul. Han är en sån här... När Luigi är jobbig så är det ofta för att man förlorar offstage. Det är där Junior som bäst, tycker jag. Okej, när jag förlorar så förlorar jag offstage. Ja, det är Kevin ute. Jag gick han nog. Nej, han var eller alltså bra band eller. Vad ska jag säga? Det är inte det. Det har han stängt. De kan inte. Det var inte så att det var stängt. Det är sommar. Det är sant man. Men det är ledsamt. Jag har märkt en skillnad på din miljon, Andreas. Du går för mer technical stuff. I go for the base stuff. Jag matchar flickor, du försöker punish flickor. Du spelar punish med en karaktär utan punish. Jag älskar jumping. Jo men så bra. Hälften av stoppen som jag har är bara på att... När jag Elias förlorar mot Robby. Han förlorar mot Robby. Han förlorar mot Robby, AK-47. Det är Shulk. Det är Shulk. Bro. Inte Shulk, Yoshi typ en av de värsta matchupsen. Jag tror Shulk är Yoshis värsta matchup. Nej, det var ju losers. That's kind of crazy, you know. Det var Shulk. Jag har försökt lista ut det. Jag kanske har blivit bättre. Jag har försökt lista ut det här så länge. Vilka matchups förlorar Shulk och varför? Jag tror att han ska förlora mot ditt roll. Gubben förlorar bara inte matchen om han spelar smart. Nej, han gör inte det. Men du måste speed. Jag har accelerator. Yes, jo, men då måste du bara... Jo, exakt. Men du måste rolla på dina bara. Han har dem på full tid. Han har ju cool. Sen kan han inte och Bowser. Och han är hero... Vad heter det? Nej, vad heter det? Hero när han blir... Alltså, Shulk... Oh, jävlar. Ja, exakt. Han har också... Shulk kan vara den bästa. Ja, men alla Shulk-mails har combined 5 hjärnceller. Eller nej, Steve, såklart. Alltså, men alltså, han skulle... Han är... Jag tror att Shulk är close. Han är fan top 5, easy. Alltså. Jag tror Shulk är close. Problemet med Shulk är att han är fucking... Men det är bara teoretiskt. Nobody plays him och han är svår. Nej, det är inte att nobody plays him. De som spelar han, hälften av dem suger fortfarande på tummen. Så de kommer gå 0-2 tills de är 10 år gamla. Andra halvan, de sitter bara och spelar på fundis och glömmer att vänta, jag spelar Kina fast... Men du vinner med de här. Och sen möter jag dig. Om du möter vinnaren av mig alltså, eller... Han är ju i andra sidan bracket. Alltså, om du vinner din match och jag vinner min match. Vinnaren av oss möter Zoo. Ja, vann du?
Bali vann mot Surrey. Vad blev det? Sheesh! Kevin går för F-smash så mycket. Och det fungerar. Det är Bey och F-smash. Man tänker att man ska kunna reagera på en stor hand som appears. Man gör jobbiga inte, och det är för 12. Det jobbiga med Peach är att hon är såhär alltid just out of fucking range. Det är grejen. Like, det är såhär fucking en pixel ifrån att man träffar henne. Alltså hon är ju bara riktigt fast du kan cancel alltså, hopp. Nej men det är inte ens att hon hurtbox-shiftar. Det är bara hon gör det med bear såklart. Men såhär, bara generellt sett så är hon alltid så här. Hon kan spisa så väl. Jo, för att hon har float. Ja, float kan. Float är broken. Float är nog en av bästa mekanismen. Exakt, men nu tänker du så här. Du sätter float på en på vilken gubbe som helst. De blir topp till. Exakt. Det är samma som Diddy Banana. Ge Diddy Banana till en gubbe som inte behöver. Det är så många gimmicks på gubben som verkligen är. Ja, de har verkligen designat henne runt float. För att hennes moves har ändå, hennes aerials har ändå ganska mycket lag. Ja. Så här start, inte så här landing lag. Men så här, i alla fall lyfter så kan inte bara spamma i float. Så. Exakt. Så tänk dig... Ja, tänk dig en gubbe som fucking Diddy Louis- Backer. Nej, tänk dig Luigi. Tänk dig Diddy Backer med float. Tänk dig bara Luigi. Jag hade kunnat gjort Fair 15 gånger på rad tills du är offstage och då bara cyklat upper. För att jag kan. Ja, oh, men just jag springer bara 1000 gånger på det. Jag tänker mig Link. Just det. Där springer Link. Link backer. Bara fortsätter lyfta ut dig. Hon som återkastar sin backer varje gång han landar. Oh my god. Okej, gör han. Steve Upper hade varit even better. Stefan. Fast alltså... Tänk dig Mario, bara fortsätter att appa. Jo, han har ju basic så mycket horisontella. Han har float kanske, men han inte float. Han, men det spelar ingen roll för att Alans, så fort han jo, sätter men, tänk en bomb så spelar ni vet hur han gör på Fox, jäv. Tänk om han nu gör det i luften på hög procent på dig. Om du är floaty, om du bara blir bortputtad, sakta. Nej men om det är floaties. För Floatus, de hade ju bara, typ Jigglypuff hade bara fortsatt blivit utputtad. Ja men Jigglypuff hade bara... Dels det, nej inte om här. Han hade varit crazy. Han combos optimal Jigglypuff. Never crop. Ja men den har ju ingen range. Nej, men sekunden du träffar är så kommer du ha så mycket air mobility för att ha en float så att du hinner fånga. Leo, vem vann? Jag måste ha trouble. Fair enough. 3-0. Ja, ah, det är det. Ja. 3-0, det står 1-0 till Astra. Du kan sitta kvar. Jag kör direkt. Ja, han kör direkt. Jaha, det var Tree som fick.